sorry for this, but shit happens. Ja, nu har ju klockan passerat 12 då. 12:05. Vilket då betyder att jag har faktiskt blivit 50 år gammal. Är det inte så? Här är min fantastiskt fina fru, Katarina. Jag älskar henne med hela mitt hjärta. Hej, Bodil. Min dotter Amanda. Jag älskar henne med hela mitt hjärta också. Och min son Pontus, som spelar i första bandet. Jag älskar honom faktiskt också. Med hela mitt hjärta. Och Marcus också, men Marcus är helt okej. Det är en jävla schysst kille. Då är det dags att sjunga med påtryck, tycker jag. Kan leva i hip hop! Hurra! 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 Alltså tänk att jag lyckades på något sätt locka hit 417 människor. Jag är helt övertygad om att det inte bara handlar om mig. Jag fattar det. Många av er känner inte mig överhuvudtaget. Ni har ingen relation till mig, men ändå så blev ni på något sätt attraherade av den här kvällen och ville komma hit. Jag tror att det handlar om musiken. Sex band, sex olika genrer. I'm all about the music. Musiken är det viktigaste för mig. Det är det som får mig att liksom gå runt. Det är det som gör att jag klarar av min vardag. Musiken betyder allt för mig. Och att jag skulle få kunna hålla en sån här fest för er alla 400, jag har ingen aning, kanske bara 200. Who cares? 400 pers.
Det är helt galet. Vad gör du, Jonas? Vad fan? Och vad säger du om Chris Gray and the Blues Band? The best band in the universe! And I sleep in my gym! What about that? Yeah. The best band ever. I love these guys. I want to get them here to this club, rock bar, när som helst. Det känns som att jag står här och surrar hur länge som helst. Jag tycker jag vill skippa det. Tack så mycket för att ni har kommit hit. Jag är jätteglad att alla är här. Nu är jag tydligen 50 år. Känns ju jävligt overkligt. Men så är det. Jag får bara leva med faktumet att så gammal är jag. Nästa band på scen. Vi kommer dra för draperiet igen. Rigga in för nästa band. Nästa band blir Tres Hombres. De kommer att köra sina grymma covers. Jag vet att ni älskar dem allihop. Och jag tycker att vi ger en stor applåd till dem redan nu. Kom igen nu! Tres Hombres! Tres Hombres! Tusen tack!